Hej och välkomna till Skata Sweden. Nu är det säsongspremiär, så nu får ni följa med på ett första åk. Kör vi. Mest otroliga någonsin. Oj! Jävlar du, vilket åk. Släpp mig. Hur har det gått idag, Jakob? Det har gått bra, men jag är väldigt nervös. Bajsat väldigt många gånger. Hur många gånger har du behövt bajsa? Oj, inte den enda gång faktiskt. Ja, 4-5 kanske. Minst 5 till. 15-20 kanske. 10 till kanske. Behöver lite rulligt nu kanske. Men det var fint. En 27,5. Nej. Jo. 10, 9 kanske. 9 på sin höjd. Nej. Jag har tagit 10. Du har tagit 10. Ja. Jag tog 3 innan ni kom. Jag kan inte bajsa så mycket på en dag. Då kör vi. Nu ringer du. Hör du mig? Vänta. Oskar! 3, 2, 1. Och fyst. Nu shreddar vi, Erik. Ja! Get the speed! Woohoo! Så är det! Det var en! What? Ajajaj! Platt som en pannkaka! Face shot! Nästa. Kommer vi till railtricksen. Här var det hardcore. Ja, yeah, you're dropping in. Oh! Yeah! Woohoo! Nej! För det mest otroliga någonsin! Oj! Ja, det var en snehelikopter. Nu kommer han in i raketens fart! Oj, ja då! Åh, snyggt! I full fart. Åh, det blir en vacker backflip. I en bra fart känner jag. Vad blir det? Åh, det blir kork 3! Åh, Lincoln! Åh, jävlar! Kork 7! Kork 7! Kork 3! Jag är till kork 3! Kom igen då! Woho! Oj! Hur är loppet? Snyggt allihopa!